Tjena mina fans, välkomna till Mangas blogg. Vad det är inne sen alltså. Nu har jag skalat potatis, lika med att skala huvudet. Och ansa skägget lite grann. Jag har varit på Ullared, kommer en video om det sen vad jag har handlat. Men jag har köpt skägg. Eller skägg, jag har köpt sån här hårfärg till skägget. Så nu blir jag svenskaste araben i Andersberg. Nej. Så kanske man inte ska säga det. Jag skämtar lite där. Men vi får se. Det kommer att bli helt sjukt där. Och jag ska ju fan nästa med av grejer. Ha det bra. Vi får se efter hur det vart. Vips, några minuter senare. Va? När jag filmar. Lite. Skäggbortskrapning, eller såhär, fläckvis. Det är inte så mycket, det ser fan bra ut. Kumbaya, nu blir det kebab. Gyros. Jag ska... Är tänderna kvar? Gula. Fake it till make it. Mange slog. Ha det bra allihopa.